General vocabulary in Swedish with examples. Lesson 3. Nyckel. Nyckel. Key. Nyckeln, nycklar, nycklarna. Nyckeln, nycklar, nycklarna. Jag har tappat mina nycklar. Jag har tappat mina nycklar. I've lost my keys. Flaska. Flaska. Bottle. Flaskan, flaskor, flaskorna. Flaskan, flaskor, flaskorna. Flaskan föll till marken. Flaskan föll till marken. The bottle fell to the ground. Bord. Bord. Table. Bordet, bord, borden. Bordet, bord, borden. Maten är på bordet. Maten är på bordet. The food is on the table. Gammal. Gammal. Old. Gammal, gammalt, gamla. Gammal, gammalt, gamla. Hur gammal är jorden? Hur gammal är jorden? How old is the earth? Ny. Ny. New. Ny, nytt, nya. Ny, nytt, nya. Jag köpte en ny bil. Jag köpte en ny bil. I bought a new car. Säng. Säng. Bed. Sängen, sängar, sängarna. Sängen, sängar, sängarna. Låter du din hund sova i sängen? Låter du din hund sova i sängen? Do you let your dog sleep in bed? Kudde. Kudde. Pillow. Kudden, kuddar, kuddarna. Kudden, kuddar, kuddarna. Den här kudden är liten. Den här kudden är liten. This pillow is small. Sjuk. Sjuk. Ill, sick. Sjuk, sjukt, sjuka. Sjuk, sjukt, sjuka. Han är svårt sjuk. Han är svårt sjuk. He is severely ill. If you enjoyed this video, click the like button and subscribe.